Vill du vara en del av det vinnande bolaget? Är du på jakt efter nya utmaningar? Flexbus är ett modernt företag som sätter fokus på just din utveckling. När du börjar hos oss får du utbildning och blir certifierad buss- eller taxiförare. På Flexbus finns inga begränsningar utan bara möjligheter. Vi söker ständigt efter nya medarbetare. Kontakta oss idag och påbörja din resa som förare tillsammans med oss på Flexbus. Vi ses på vägarna.